Vi är här på Bosön på landslagsläger, hur går det för dig? Jag tycker det går bra. Vi hade genomfört en träning igår då, där vi gick igenom lite kontringsspel och försvarsspel och spelade en del. Men jag tycker det gick relativt bra ändå. Det var ju länge sedan man körde innebandy och vi har ju haft några veckors semester liksom, så det var skönt att få ett första pass. Hur ser upplägget ut för er här? Vi har två träningar idag. Sen träningsmässigt har vi en på lördag och en på söndag. Och så ska vi ha lite roliga aktiviteter där på kvällarna också. Så att det blir väldigt bra. Och ni bor kvar här? Ja, vi bor i något fint rum där nere. Jag och Abbe bor där. Så det är inget problem så. Det är fina rum liksom. och det det är nära till hallen och allt sånt där så det är jättebra. Mer och mer landslagsuppdrag för dig, kommer VM i fokus mer och mer? Det är klart att man, man fokuserar mer på det när man, när man har varit med och man känner att det finns en, en realistisk chans till att man kanske blir uttagen. Sen gäller det som sagt att göra en, en bra första del på säsongen annars så finns det ju andra spelare som, som blir mer aktuella såklart. Men såklart så höjer det min motivation när jag fortsätter bli uttagen så här liksom. På klubbsidan, träffat Harnesk, gjort lite tester. Vilka intryck har du så här långt? Nej, men, bara positiva intryck. Eh, en, en väldigt, eh, ska man säga, eh, gedigen tränare och, och eh, fokuserar väldigt mycket på individen, vilket jag tycker är väldigt bra. Eh, mycket fokus på att gruppen ska må bra och att alla individer ska må bra för att kunna prestera. Eh, och att vi går in och, och petar på detaljer på individnivå eh, som vi kanske inte har gjort innan och det tror jag blir, det blir en nyckel för oss att, att utvecklas eh, den kommande säsongen. Och hur går testerna? Ja, men bra, tror jag. <laughs> jag har gjort VO2 max i alla fall och sprinttester och det, det har väl gått bra, det ska jag säga.